idag så ska jag spela in den första videon i min Back to School-serie. Och jag har längtat jättelänge efter att få börja med min Back to School-serie faktiskt. Jag har lagt ner ganska mycket arbete på den här videon och det här är de roligaste videorna både att spela in och redigera och för mig tycker jag att titta på också. Så jag hoppas verkligen att ni tycker om de här videorna. Jag har alltså då gjort en väldigt lätt sminkning som man kan ha i skolan och sen så har jag fixat ihop en väldigt simpel outfit. Och båda de här två kan justeras precis så som ni vill. Om ni vill ta bort en ögonskugga eller om ni vill byta ut ett plagg så är det helt upp till er hur ni vill justera den, för jag har använt väldigt mycket basgrejer. Och jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den här videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp och så sätter vi igång. Först applicerar jag Benefit Support Professional Primer under mina ögon och runt näsan. Sen till concealer använder jag Maybelline's Fit Me Concealer i tonen 110 under mina ögon och runt näsan. Och jag blandar faktiskt ut det med en ögonskuggsborste från H&M som är väldigt fluffig och bra. Sen så sätter jag bara det med mitt Rimmel Stay Matte Powder där jag har lagt concealern då. Sen för att skapa lite konturer använder jag Benefits Hoola Bronzer och borsten som medföljer. Sen applicerar jag lite rouge från e.l.f. i färgen Tickled Pink på äpplen utav mina kinder. Sen fyller jag i mina ögonbryn med en ögonbrynspenna från Lily 7 och borstar igenom dem med en eyelash and brow wand från e.l.f. Sen applicerar jag bara lite ögonskuggsprimer. Sen applicerar jag den här mellanbruna färgen i min globlinje med en fluffig blending brush. Sen använder jag den här mittenfärgen i den här trion från Isadora och applicerar på mina ögonlock med fingrarna. Sen tar jag den här ljusaste färgen och lägger på mitt brynben. Sen applicerar jag en kolpenna från Sephora i färgen Dark Brown. Och fråga mig inte vad jag gör här. Jag ska i alla fall böja mina ögonfransar. Och sen applicerar jag e.l.f.'s Mineral Infused Mascara som är väldigt naturlig. Perfekt för en skoldag. Och sen så har jag älskat e.l.f.'s Lip Balm i SPF 15. Och här valde jag mellan två färger som jag har. Jag har pink och peach och jag valde pink som är en jättefin naturlig rosa färg. Och så här blev min skolsminkning. Jag hoppas att ni tyckte om den. Men håret ser ju lite sådär ut. Så att, jag valde faktiskt bara att sätta upp det i en helt vanlig tofs. Jag tyckte det blev jättefint. Och nu går vi vidare till min outfit. Och det här var en väldigt simpel outfit. Den är så himla bekväm att ha i skolan. Det är ett par shorts från Lager 157, ett linne från Gina Tricot och en skjorta som jag knutit runt midjan ifrån Kubus. Och sen har jag vanliga Converse till det. Jag hoppas att ni tittar om videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Och så ses vi. Hejdå!